Hörrni, vi har börjat. Hej lilla killing. Tyst, varför pratar du hela tiden? Kolla, hon älskar det torrt. Nej, förstör inte min mobil ännu mer. Nej, släpp den, dra. Nej, hon vill ha mobilen. Ta bort den bara. Nej, hon vill inte. Jag vill lite balanserad. Jag måste få den sittande. Sittande. Oj, nu drog du ut knappen, Celine. Okej, innan. Just när jag kommer, jag förstår inte.